kom in till rummet på sjukhuset kom en doktor och då sa han att jag hade typ blodcancer. Ja, alla tankar är bara flöda. Att det händer inte mitt barn utan... Så att, alltså cancer för mig det är ju döden alltså. Det här är Sally. När hon var 6 år gammal fick hon cancer. Jag var rädd. Och mamma och pappa tyckte att det var synd om mig och ja. Sen började man ju ta in mer och mer. Då de började berätta vad det var för någonting. Det är som man tänker, det drabbar andra men inte en själv då. Vi vet inte varför barn får cancer. Det är fortfarande ett mysterium. Den skiljer sig på många sätt från vuxnas. Den kommer fortare och växer snabbare. Och det ställer ännu högre krav på behandlingen. Barncancerfonden jobbar därför med att stödja forskning. Och då framförallt forskning kring behandling. Ibland så fick jag på sjukhuset 2 olika safter. En kallade jag hallonsaft och en kallade jag guldsaft. Så om den opererade genom näsan och sen fick vi operera in 2 slangar här. Där. Och sen då var det infektion där och sen så opererade vi in här en port som är inuti huden. Kör vi. Barn tål cellgifter upp till 10 gånger bättre än vuxna. Helt enkelt för att deras kroppar och organ fortfarande växer och är i toppform. Därför behöver varje barn en skräddarsydd behandling för att skydda exempelvis ögon, urinblåsa och fortplantning. Och sen så börjar jag tappa hår och då efter ett tag så börjar vi klippa. Det lite så, men de fick inte ta raka apparaten, fick bara klippa det med sax. Fruktansvärt. Hon ville inte se sig i spegeln längre. Hon gick till ett annat handfat för att tvätta sig där det inte fanns spegel. Du fick ju inte ta i hennes hår. Nej. Fort du tog, då får du ju stora tussar. För hon väcktes ju varannan timme emellanåt för hon skulle upp och pinka på nätterna för all medicin skur i kroppen då, inom en viss tid. Ingenting återgår någonsin till det normala för ett barn som överlevt cancer. Barnen har ofta haft en annan språkutveckling och tycker kanske jämnårigas lekar inte längre är roliga. Barncancerfonden jobbar därför intensivt med information och utbildning för att underlätta för barnen att komma tillbaka in i samhället. Inte minst omgivningen måste förstå vad cancer innebär. Övergången från att ha varit så sjuk som Sally har varit till att bli friskförklarad, det är ju en jobbig process. Dels så finns ju den här oron hos dem hela tiden att är jag verkligen frisk? Nu ska jag in och ta nya prover. Kom de att visa att jag är fortfarande frisk? Så att den där oron finns ju där fortfarande och det ser jag ju hos Sally. Att hon vill ju gärna berätta när hon ska in och ta prover och att man ger henne den tiden. Barncancerfonden erbjuder också råd och stöd till barnen som drabbats av cancer. Men även till syskon och föräldrar. Det kan handla om allt från praktisk hjälp till någon att prata med eller möjlighet för hela familjen att återhämta sig i en trygg miljö. Du kan aldrig föreställa dig hur det är att få reda på sådana saker. Och det är jättejobbigt att prata om. Det känns. För alltså barnet, det är ens liv. Det ska inte behöva hända. Hjälp Barncancerfonden att hjälpa barnen. Om jag skulle få cancer skulle det vara jättejobbigt. Jag skulle vara rädd att jag kanske skulle dö.
När man har cancer så tror jag att man känner sig väldigt orolig. För att man känner att det liksom är väldigt farligt för kroppen och sådär. Man borde ge pengar till forskningen, för ingen i världen borde få cancer. Om man får cancer så att det är jobbigt för känslan, för att man snart kanske vet eller tror att man ska dö. Så brukar jag tänka när jag ska lägga mig på kvällarna. Om ni stör Barncancerfonden så hjälper ni många barn. Tack.